45 sekunder. Trettio sekunder. Femton sekunder. Då rullar startbilen. Det är klart att starta lopp 10. Ragnar Thorngrens minne. Ett fyraåringslopp. Hundra meter kvar till start. Där släpper startbilen fältet. Det går upp direkt för 6 Immanuel K. Här kommer 3 Calypso di Poggio. 4 Full of Muscles. 3 Calypso di Poggio till ledningen har utvändigt. Nummer 4 Full of Muscles som pressar på utsidan. Diskvalificerad nummer 6 Immanuel K. Daniel Wejersten. 3 Calypso di Poggio med press av utvändiga nummer 4 Full of Muscles som då backar ner i ryggen. Där finns hela som tredje nummer 5 Achilles Face. Efter den är nummer 10 Seven Nation Army. Vi passerar 500 meter på 1.08,2. Då är nummer 5 Achilles Face framme som första häst i andra spår. Kör till mot ledande nummer 3 Calypso di Poggio. Och med 1500 meter kvar till mål så leder nummer 5 Achilles Face. Vi ser som fjärde sedan 10 Seven Nation Army. Först i andra spår. Andra häst i andra spår, nummer 2 Donizetti, tredje utvändigt 9 Dartboard. Fjärde utvändigt för 11 Type A. Det finns på innen som 4 nummer 1 Exclusive JM. 5 Achilles Face kommer upp till valvet på 10,7. Det finns på innen även nummer 12 Custom Cash i andra spår 8 Eddie Bear. Sist på innen nummer 7 Larry Wood ute på slutrundan 5 Achilles Face leder. Med 3 Calypso di Poggio i ryggen. Först utvändigt nummer 10 Seven Nation Army. Där finns i andra utvändigt 2 Donizetti. 3 på innen fortsatt nummer 4 Full of Muscles. Strax ut på långsidan. 5 Achilles Face drar på där fram i ledningen. Kommer upp till 1500 meter. Passerar dessa på kilometer tiden 11,0. Har utvändigt 10 Seven Nation Army. De är på gång längre ner från kön, men det är långt fram till ledande nummer 5 Achilles Face. 5 Achilles Face fortsatt i bra stil i ledningen. 3 Calypso di Poggio är andra sedan andra utvändigt för nummer 2 Donizetti. Längre ner försöker nummer 11 Type A, men 5 Achilles Face där fram i ledningen. Här kommer via tredje spår nummer 2 Donizetti. Inför upplopp så galopperar nummer 5 Achilles Face. Galopp på ledningen för nummer 5 Achilles Face. Ledning då istället för 3 Calypso di Poggio. Kommer 2 Donizetti. Invändigt också med 4 Full of Muscles. Så det är Calypso di Poggio. Har greppet. Bra spurt 8 Eddie Bear. Det är 3 Calypso di Poggio. Diskvalificerar nummer 5 Achilles Face. Och nummer 2 Donizetti.
Då har vi resultat ifrån lopp 10. Här ser jag nummer 3, Calypso Di Poggio och Jörgen Sjunnesson. Tvåa blir nummer 8, Eddeberg, Stefan Persson. Och tre nummer 4, Full of Muscles, Rickard N. Skoglund. Ordningsföljd 3-8-4. Calypso Di Poggio som är uppfödd av Il Poggio SRL i Italien. Det är Panamera Racing och Costa Stable i Danmark som äger. Erik Bondo tränar och i sulkin Jörgen Sjunnesson. Prisutdelare här är vd:n på Betravet, Jon Walter Pedersen. Någonting utan pröjs har jag snott det. Alla vet vad jag går för, står för. Inte han som springer när det blåser. Ligger på lika hårt som en stalker. Och här har vi hästen Sägarin. Vad heter du? Jeanette Hansen. Hur mår du? Fantastisk. Berätta om Calypso Di Poggio. Ja, men det är en fantastisk häst. Alltså, vi har haft så många upplevelser med den i Frankrike. Lite i Italien och mycket i Frankrike. Och hästen tränas av Erik Bondo, han är ju dansk. Det är han. Hur länge har ni känt honom? Han har vi känt i många, många år. Faktiskt lite sedan han var i Danmark. Det var rätt spännande att titta på. Hur upplevde du det? Ja, men alltså, vi snackade om att hon har blivit fixad till en svensk veterinär sedan sista start. Och hon såg bara helt annorlunda ut idag. Så fin. Och i nästa lopp så har ni ju Kenner i Åby Stora Pris. Det kan bli en dag att minnas detta. Ja, vi hoppas det. Så grattis. Ja, det är det. Ja. Grattis. Tack. Jörgen Sjunnesson körde ju hästen till seger. Tanken är som bäst när jag känner som mest. Livet är en fest och min hustle en process. Allting tar tid, tar kapital. Och mitt liv är på glid när min plånbok är smal. Det är fult att tjäna pengar och hålla någonting. Alla håller någonting men ingen visar någonting. Och med om världen är din när alla visar allting. Men i vårt lilla land visar aldrig någonting. Sing. Pengar rullar in som det ska. Det går bra. Hennes limo ett i mitt glas. Det går bra. Rysk kaviar på mitt fat. Det går bra nu. Det går bra nu. Kompis, det går bra. Jag sa. Pengar rullar in som det ska. Det går bra. Grabbarna är med när jag drar. För det går bra nu. Släng upp en hand om du känner det går bra nu. Det går bra nu. Kompis, det går bra nu. Det går bra nu. Mitt liv är det shit. Tar en svinbra split. Tjena svinbra i snitt. Så var stolt över det på det svarta. Och Jörgen Sjunnesson som alltså körde hästen till karriärens sjätte seger. Och över 1,2 miljoner kronor. 1,3 till och med intjänat. Håll hårt, se till att jobba det snyggt. Och är det svårt, sälj för billigare styck. Och första priset till Ragnar Thorngrens minne var ju 200 000 kronor. Grattis Jörgen! Tack så mycket! Hur var det här loppet att köra? Det var fint tycker jag. Framförallt så slutresultatet var ju riktigt bra. Vad tänkte du i sista sväng? Erik hade sagt till mig innan att vara lite försiktig med henne i sista sväng. Jag hade mycket att köra med, men jag ville inte köra galopp naturligtvis. Så, jag körde med rätt så stora marginaler, men hon kändes fin. Tror du hade vunnit även om Adrian Sess inte galopperat? Det är helt omöjligt att säga, men hon vann väldigt enkelt i alla fall. Vad fick du för intryck av hästen? Ja, det är ju en toppmärg. Det är ju helt klart. Hon har ju tävlat i Frankrike på Vincennes och hävdat sig fint där. Och nu möter hon hingster och klarar det jättebra också. Så att det är en topphäst. Och det är en toppen då att vinna travlopp på, va? Ja, det är det. Det är alltid skojigt att vinna travlopp. Det måste jag erkänna. Men det var inget fel på det här. Stort grattis. Tack så hemskt mycket. Jörgen Sjunnesson, Calypso Di Poggio, tränas av Erik Bondo. Ja, Jörgen får gå ut och ta emot ovationer från publiken.
Då segrerar Calypso Di Poggio och Jörgen Sjönesson. Vi kan även säga det att segertiden här för Calypso Di Poggio